Me fan. Så, hej. Idag ska vi ha en challenge som heter Ice Bucket Challenge. De har varit i jävligt länge nu, så det är iskallt. Så, helt enkelt. Jag har tänkt att, vet du det? Gör detta. Och jag kommer numrera en person. För jag vet ingen annan som har en YouTube-kanal. Och han heter, han fyller år också. Jag numrerar Gote. Gote, du måste göra det nu. Nej, men du får göra det när du vill. Vad ska du göra? Har du en kamera så skit i det. Men jag numrerar Gote 007. Det är gräs i vattnet. Det är gräs där i. Ja. Ice bucket challenge eller ice bucket challenge. Så detta är då iskallplatten. Det ser ut som att det bara börjar blåsa på den. Oh my god, det här var kallt. Ja, vi kör. Oh, man fryser verkligen till is. Oh, dude. Oh, dude. Wow, dude. Ja, som sagt, jag numrerar Gote. Tack, kan ni kolla det här då? Åh, vad jag friser.